God morgon allihopa! Och idag är en helt annan dag. Det är mycket senare, vi har varit här i en vecka. Och varför jag inte har filmat varje dag är det för det är inte jättekul för er att se när jag ligger i poolen och försöker bli brun. Eller när vi äter lunch på stranden, för det blir liksom repeat på repeat. Men idag så ska vi åka på James Bond Island. Det är alltså en ö där de spelade in James Bond som är jättefint. Alltså det är så här en ö som står mitt ute i vatten. I vattnet, i havet. Och så är det en massa öar och sen ska vi träffa apor och sånt där. Och jag kommer inte prata så mycket i den här vloggen utan jag kommer lägga in bilder och ha musik när jag spelar in den här videon. Eftersom att det blir svårt att prata när man är i en grupp bland alla människor. Då vill inte jag sitta och störa dem. Så ja, nu ska jag vandra ner till frukosten. Från utflykten och det var helt fantastiskt. Absolut en av de bästa upplevelserna jag varit med om. Speciellt ni såg ju på bilderna när en apa liksom satt i en axel. Och att åka igenom de där grottorna man fick lägga sig ner när det började, för det var ju tidsvatten. Så att när det började bli högt vatten då blev det ju kortare mellanrum mellan grottorna. Och då skulle man ju tvungen att lägga sig ner. Och det var så coolt att åka runt i de där kanoterna. Och se James Bond-ön som var mycket mindre i verkligheten än vad jag trodde att det skulle vara.
Men nu är jag i alla fall hemma och jag är ganska trött. Eftersom jag har varit ute i solen hela dagen. Jag blir oftast, så vi har kommit hit, blir jag jättetrött av att vara i solen. Men ja, ni har tänkt filma lite mer den här dagen, men inte jättemycket eftersom det viktigaste var själva upplevelsen. För det resten jag kommer göra på dagen inte så jättekul, men ändå hör till den här dagen och den här vloggen. Så vi ses i nästa klipp. Så, nu är det mycket senare på kvällen. Alltså varför jag inte har filmat egentligen är för att jag har bara legat precis där i sängen. Absolut inte gjort någonting. För att jag blev så trött efter den där utflykten. Så jag låg bara där och absolut gjorde typ ingenting. Jag kollade på min dator och på min telefon. Så det var inget kul för er att se. Sen nu har vi precis varit nere och ätit middag. Jag har duschat, det är därför jag har lite såhär fuktigt hår. Och så har vi sminkat mig. Lite grann så det är fint. För jag har inte sminkat mig på länge och eftersom att jag gillar att sminka mig. Så gjorde jag det för att jag inte sminkat mig på länge och tyckte. Jag saknade det lite grann. Så jag vill gå in i rutiner och sminka mig lite. Gud vad många gånger jag ska sminka mig lite. Ja. Vi åt i alla fall lite mat. Jag tog, vad var jag åt? En sån här vanlig smörgås. Sån här sandwich. Club sandwich tror jag det var med pommes frites. Och en mango juice, det vet jag åt. Som sagt, mangon här. Om ni någon gång åker till Thailand eller har varit i Thailand. Då vet ni hur otroligt god mangon är här. Det är inte, den ser inte så likadan ut mangon som är i Sverige. Utan den här är mer så här oval. Och lite ljusare. Och den är så jäkla god. Alltså vi har till och med provat lite mango kvar där. Alltså vi köper mango hela tiden. Och ber om det på restaurangen. Bara, kan ni skära upp en mango? De bara, okej. Det är lite konstigt. Men det är så jätte munskott. Bra svenska. Nej, men jag ska faktiskt inte göra så mycket nu. Jag tänkte faktiskt bara ta det lugnt idag. Imorgon ska vi också ta det lugnt och sen dagen efter det ska vi på snorkeltur. Woo! Jag älskar att snorkla, jag tycker det är kul. Ja, eftersom jag inte tog mitt dykercertifikat innan vi åkte hit så kan inte jag alltså, dyka med utrustning, vilket jag jättegärna hade velat för dykningen i Thailand har gått jättebra. Men vi ska i alla fall snorkla på det bästa typ snorkelstället i Thailand som heter Surin Island. Så jag kommer filma det såklart med min GoPro. Hej allesammans, nu kommer ni till vlogg del 3. Idag ska vi ut och snorkla på en ö som heter Surin Island. Det kommer vara jättebra snorkel och klart vatten. Jag har inte särskilt något speciellt på mig, den här såg ni igen av mina förvloggare som bara haft solbriller. Så jag tänkte att ni får hänga med idag, så ses vi. Puss! Good to me.